Hej! Till nästa blir det att räkna endast en del av cirkelns omkrets, det vill säga bogens längd. Och där finns det egentligen två olika sätt som du kan räkna. Det vill säga, i det här fallet så ser du ganska tydligt att det här är fråga om en 90 graders vinkel. Alltså den här bågen är en fjärdedel av en hel cirkel. Så då kan du använda dig av bråk, det vill säga att du vet hur stor andel av cirkelns omkrets är det du ska ha. Men ibland så kanske du inte vet eller så inte exakt någon lämplig andel. Så då jobbar man sig vidare från hur stor grader, alltså hur stor andel av hela cirkeln. Det vill säga medelpunktsvinkeln. Så de två sakerna ska vi gå igenom. Första exemplet. En pizza har diametern 26 cm och den ska delas in i 6 lika stora delar. Beräkna bågens längd, alltså hur stor andel, hur lång är den här pizzakanten så att säga. Där har du formen och när den ska delas in i 6 lika stora delar så betyder det alltså att den här pizzan kommer ha en sjättedel av hela omkretsen. Alltså bågens längd betecknas med litet b. Är diametern gånger pi och sen delat med 6 i det här fallet. Diametern är 26 cm och sen gånger pi och dividerat med 6. Så slår du in det där på räknemaskinen. 26 gånger pi och sen delat med 6. Det blir 13,61 och så vidare centimeter. Det vill säga ungefär 14 cm. Två gällande siffror. Det var det ena sättet. Det andra, där du vet att medelpunktsvinkeln för en sektor är 130 grader. Det vill säga hur lång är då bågen? Då använder du dig av den här formen. Där borde dessutom stå ett B nu och inte ett P. Det vill säga bågens längd är vinkeln, medelpunktsvinkeln. Hur stor andel alltså är det av 360? Och sen gånger diametern gånger pi. Så vi lägger in alltså det här 130 uppe i täljaren. Bågen är lika med 130 stycken delar av 360 som ett helt varv. Gånger diametern. Radien var 2, så 3 gånger 2, då har du diametern, gånger pi. Ska vi se. Slå in det där, vi kanske kan räkna lite mellansteg där. 130 genom 360 gånger 6 cm gånger pi. Så du får diametern där att synas. Och sen 130 dividerat med 360 gånger 6 gånger pi. 6,806 centimeter. Och du har egentligen bara en gällande siffra här. Så att avrunda det här till en gällande siffra. Det ser ungefär 7 cm. Blir då bågens längd. Lycka till med att räkna bågens längd.